Så, då skulle jag bara vilja å Kungliga Fysiografens vägnar tacka alla presentatörerna här idag. Tacka publiken och tacka för den debattglädje som det har varit. Jag kan väl säga för egen del att jag har hållit med om mycket av det som har sagts. Men jag kan nog också lika ärligt säga att jag har inte hållit med om minst en sak som var en av ni presentatörer har förfäktat. Men det är ju det som är det fina i kråksången. Det är ju det som är det roliga. Hade jag bara hållit med om alla hade det varit jättetråkigt ju. Här får jag fundera på, är mina argument hållbara? Är de inte det, då får jag ju ändra uppfattning. Men annars så får jag ju vässa mina argument. Övertyga mig själv om att jag har rätt. Och det är roligt. Och det har ni bidragit med idag. Tack så mycket. Sen skulle jag också vilja tacka den organisationskommitté som finns bakom de här majsymposierna. Och som har satt ihop det här väldigt, väldigt fina programmet. Jag tycker vi ger dem en varm applåd. Innan jag lämnar över mikrofonen här till vår ständige sekreterare och tillika skattmästare, så vill jag bara hinta om att om ni vill uppleva den här dagen igen, så går det jättebra. Gå in på YouTube-kanalen som heter Fysiografen, så finns alla föredragen där inom en snar framtid. Och därmed tack så hemskt mycket. Och då skulle jag på sällskapets vägnar tacka dem i första hand de eftermiddagens medverkande, Marianne Guldberg. Mats Aldersson. Mats Wegfors. Moderator. Och. Jag trodde du hade försvunnit, men du fanns kvar. Tack så mycket. Och också medverkande som har stått för praktiska saker här. Marie Hundahl Svensson. Har vi Eva Lundgren här. Eva. Som sköter ekonomin. Lena Törnqvist. Ingår ju här. Sven Jönsson. Sven Åberg. Ingvar Otterlund har vi där. Och sist men inte minst Charlotte. Ja. Då tack för idag. Om ett år ses vi här igen. Men vad temat då blir, det vet vi inte. Det ska vi gå hem och börja fundera på. Som vi har lite, vi brukar ha ett litet uppsummeringsmöte om en av två veckor. Och då börjar vi spåna om vad som ska bli för nästa år. So far, so good. Men välkomna tillbaka om ett år.